Detta med rätta det svenska exemplet rent internationell uppmärksamhet. Viktigt är därför att understryka att det svenska samhällsbygget icke varit ett enda partis eller en enda grupps privilegium. Alla anständiga politiska och ekonomiska krafter, partier, folkrörelser, näringsliv, privat och kooperativt, har i enig samverkan byggt upp det nya svenska trivselsamhället. Denna enighet och denna samverkan utgör en lycklig omständighet som tyvärr icke förelegat i de flesta främmande länder, där skarpt skiljaktiga samhällsuppfattningar tillåtits inverka på och därmed störa framstegets lugna rytm. Swedish modern är icke blott en möbelstil. Det är det samhällssolidariskas livsform. Vi är ett litet land som lever på näringslivets goda exportmöjligheter. Och vad svenskas känsla av samhörighet, intrivsel och skapande fritid är en förutsättning för vår välståndsutveckling. I dagens läge är medborgarens behovstillfredsställelse på det kulturella och estetiska planet grunden för vår exportindustri. Produktivitet kräver förbrukar trivselvilja. I det nya Sverige som partier och organisationer och näringsliv i samverkan, samarbete och samförstånd skapat genom ömsesidiga kontaktytor och ärliga kompromisser står därför den enskilda lilla människan i centrum. Och i dagens Sverige är trivselfaktorn inte längre en stridsfråga mellan medborgarna utan en spjutspets in i framtiden. 60-talets Sverige är den tid då de nya djärva målen förlagts rakt in i den enskilda lilla vardagsmänniskans liv. Den svenska trivseln, tätorten som blev trivselort, har en internationell betydelse både som exempel och som ekonomisk faktor i trivselindustrin. Vår svenska trivsel är en fredsbevarande kraft. Trivselmänniskan är samhällsorienterad. Hon utgör produktivitetsökningens fasta rot. Till och med därför att något dröja vid hur vår nya samhällsplanering och vårt trivselvänliga andliga klimat påverkar styrsystemet i vårt stabila samhällsbygge. Myglaren. En film av Rune Hassner, Jan Myrdal och Christer Strömholm. I år fyller jag 40 år. Jag arbetar i rörelsen, företaget säger vi. Jag är från Ljungsvik. Min farfar var i rörelsen där. Han blev tagen av länsman för det. Sen blev han byggmästare och gjorde konkurs. Min farfar var dock pionjär. Min far har arbetat på ESAPs kontor i Ljungsvik hela livet. Han ska pensioneras nu. Han sitter i kommunalfullmäktige. Jag har tagit studenten. Ett tag gick jag på Handelshögskolan. Sen var jag reseledare. Nu sköter jag fritidssektionen i organisationen. Jag har arbetat i företaget 10 år. 1960 bildade vi den här sektionen. Jag är gift. Vi har 3 barn. Bor i höghus. Vi semestrade på Korfu. Hela familjen. Vi har det ganska hyggligt. Bara hjälpa människorna. Victor Lindberg där? Nej. Tack.
Anita Lindberg där? Nej. Är du Ulrika? Och så skickar du över min vanliga procent, va? Det är fint, tack. Ja? Ja, Johansson. Ja? Hör du, jag har några saker som jag har gått och tänkt på de sista dagarna. Och som jag ville att du skulle ta och sammanfatta till en rapport. Om du vill anteckna lite grann utav vad jag säger här. Ja, jag skriver. Jag tror att... I det samhälle som vi lever i idag så finns det en liten sak som vi har glömt bort helt enkelt. Och det är trivseln. Jaha. Försök att göra människan trivselvänlig. Skapa trivselmänniskan. Mm. Vi talade lite för någon liten tid sedan och då antydde jag lite grann. Nu har det väl tagit fastare form här. Det gäller alltså att få fram... Ja, trivseln i ett mer organiserad form. Du vet själv att vårt bekymmer här är ju den gamla skolan, de gamlingarna som är kvar, Lundqvist och de andra. Ja, jag vet. Riktigt att 30-talet är förbundet för länge. De får inte vara kvar i den där gamla skolan, utan nu lever vi ju i ett dynamiskt konsumentsamhälle. Och vi måste anpassa oss därefter. Ja. Vi måste göra trivseln samhällsnyttig. Vi måste se till att om folk trivs i sina arbeten och så ger du en enorm arbetskapacitet. Du får också utgå ifrån de här, att de är lite svåra att övertala Lundqvist och de här killarna. Jo, det vet jag nog. Ja. Sen kan du påpeka den här samverkan, det har vi liksom gjort förut, va? Det är samverkan av de olika politiska partierna. Och det är ordet framsteg också, va? Ja, jag ska ta upp det igen och trycka på det. Självklart, det vet du själv. Att den sociala livsform som vi har nu, det är ju inte bara en tid, utan det är verkligen ett allvar under. Ja. Jag tror också att vi skulle kunna få fram om den sociala livsform som är samhällets struktur och samhällets ryggrad i dagens läge. Samtidigt kan vi ju... Ja, självklart. Trivselorten. Jag sa om tätorter, va? Ja. Att, du har statistiken på tätorterna. Ja, de har jag här. Och hur de har ökat. Och vi ska försöka göra tätorterna till trivselorter. Ja, jag förstår. Tätort, trivselort. Att situationen är av rent ekologisk art. Ja, jag vet. Och sen... Trivselmänniskan är givetvis samhällsorienterad och den samhällsorienterade människan fortfarande trivsel. Och vi ska verkligen försöka få fram att trivseln har en samhällsnytta. En samhällsnytta och som den ger också en, den ska kunna ge en arbetskapacitet. Va? Jag tror att det är så man ska, alltså vi ska lägga upp det. Ja, jag har noterat här, så ska jag försöka göra någonting utav det. Det här är allvarligare för oss än vad vi tror. Jag vill verkligen att du arbetar ordentligt på det här. Ja, jag ska göra så gott jag kan. Du kan inte göra det för långt. Nej. Men det är kort nog så att de förstår fullständigt vad det är frågan om. Men den lönsamma prisen tror jag att du ska verkligen markera här. Ja, vi har talat om nyttan också förut. Ska vi plocka in det här också? Vi börjar markera nyttan och sen tar vi att det är lönsamt. Och tycker om att saker och ting inte är lönsamt. Ja, det är klart. Det är klart, vi måste sälja våra idéer här. Ja, visst. Samhällsnyttan, då har du den, va? Ja. Arbetskapaciteten. Ja. Och
Det gäller ju här också att skapa, och det är ju det vi är verkligen efter, att skapa intrivsel. Intrivsel? Ja, du vet detta som jag ofta kör med. Att vi ska skapa intrivsel, göra folk produktiva. Intrivsel gör folk produktiva. Ja, det är ett bra ord tycker jag. Och sen markera för Guds skull att det här med 30-tal, 40-tal och 50-tal är för lite länge sedan. Vi lever i en fullständigt livsålder. Ja, det är klart. Men gör det nu inte så vi får en spark tillbaka utav Lundqvist och de här gamla ljuvarna, va? Nej, jag ska ta det lite försiktigt. Samverkan viktigt. Ja. Och du vet, du har ju också varit med här nu, men du är mera övertygad om den här sociala livsformen än vad de är. Ja, jo. Vi gör ju också dig till en kapacitet på detta område. Ja. Ja, du vet verkligen vad jag talar om här. Ja. Jag tror inte vi får några understöd och jag tror inte vi får kan komma fram inom bolaget om vi inte trycker på lönsamhet. Nej, jag ska försöka skriva det här och jag ska försöka få med allt det här som du har sagt nu. Ja, jag bara lyckas på så får vi ju ändra det sen givetvis. Kan du arbeta med det en liten stund och försöka få någon vettigt på det här som jag säger här, va? Jag ska stå hårt på det här. Ja, det låter fint hör du. Ja. Du hör av dig. Ja, det gör jag. Tack, hej. Hej. Ja. Hallå? Ja, hallå igen. Ja, hej. Ja, hej. Har du rapporten klar ännu? Nej, det är inte klart, men vi arbetar på den för högtryck. Jaha, den är klar upp, när som helst. Den ska upp i styrelsen som du vet. Ja, jag vet. De undrar ju lite grann. Det är ju mycket pengar och du måste ge dem lite mer kött på benen än i utkastet. Och vi ska arbeta på utkastet ordentligt här. Ja, det är bra. Och du, Lundqvist sa förresten att han tyckte att din avdelning expanderade lite fort. Ja. Så viktigt är det ju inte med trivsel, menar han. Nej, men... Ja, det kommer i rapporten alltihopa. Du vet att ju rörelsen har ju lite annat att syssla med också. Jo, jag vet det. Düsseldorf-historien, den har du fått in? Ja, jag ska luncha med dem idag. Eller med honom idag, rättare sagt. Ja, men det är bra. Och jag hoppas bli klar till dess och... Ja. Jag får höra om det också då. Det får du höra, ja. Jag väntar på rapporten nu. Mm, det ska bli. Tack ska du ha. Okej. Ja, tjena. Hördu, kan vi ha ett ostört samtal imorgon förmiddagen? Det gäller ganska mycket pengar för både dig och mig. Ja, det är bra. Hej. Sitt kvar här nu. Och tyst här nu. Ska jag fälla på en gång? Ja, Lindberg sa en kvart förut och ni var ute i tre kvart, minst. Ja, tack så mycket. Okay. Jag går på utställningen. Och sen går jag lunchar. Och kommer tillbaka innan fem. Jag är säkert tillbaka innan klockan 5. Ja, tack. Tack, nu var det klart. Ja, det är absolut vanligt. Adjö. Ska vi göra då? Då ställer vi tillbaka det.
Jag kan väl säga att det beror på hur man räknar det här med vilket amerikanskt tid eller europeisk tid är det hemligt att klara emot och med solen. Man startar i kvällen då så blir det gryningen redan över kammen där och sen ni får här ända till. Men det skoj att se det igen. Ja, det är sant, det är en tid sen. Det är sant. Ja, det är ju inget tok. Ja. Hörru du, fan, men hallå, nu är det jag kanske gärna. Ja. Hur var det inte? Den jo, där jag vet det var det, för att när jag fick ditt brev. Ja. Så tittade jag fram några gamla bilder på dig, det är ju mig. Kusligt. Eftersom för glädjen är så har jag dem med mig. Alltså, herregud, det var länge sedan det. Jag har det. Får se här. Vi känner knappt igen nu. Vi har lagt ut lite. Ja, då var man ju förbannad med smärta alltså. Ja. Hörru du, den där flickan som jag bara var tog vägen igen. Ja. Publicitet kan man ta upp. Men inte på det sättet. Om man som gör sig tid för det, så kan det vara det säkert. Ja, det är klart att det är en fullständig, man ringer och beställer. Jag känner inte en annan fråga. Ja, men då måste man sätta igång den jävla där. Så men vi bara hälsa på. Ja, det är ju. Ja. Ja, det är en varmare så här. Ja. Är det något speciellt som man önskar? Ja, ska vi säga. Ja, vad säger du själv? Det är någonting du väldigt gärna. Ja, jag ser ju gärna den där Curly-Filip. Curly-Filip. Jaha. Ja, tack. Och det har ni? Ja, det ska jag säga till Kjell. Så jag kan göra ordningen fint. Kan inte det för herrarna? Ja. Ta den. Ta den. Ja. Vi tar den. Nej, det gör jag. Vad vill du ha själv, vill jag få säga? Ska du ha en Bourgogne eller en Bordeaux? Det spelar en stor roll, men det är så... Vi har en god middag också. Sätt oss i grunden. Jaha. Utmärkt. Tack. Ja, och den är... Ska vi se till? Tack. Düsseldorf, vi kan väl få pröva det här. Vi har gjort mellanöl. Ja. Vi ska byta tallrikar nu. Kan du ropa på en tallriksbyte? Det är trist. Ja, det ska vi se. Den ja, jaha. Den är inte så dum den där. Den har 50-20 är inte så dålig. Säg det är det. Det är dock de åren som är vana nere liksom. Ja. Och fick, det var fick smaka det. Av dem som reseledare under den tiden. Ja. Om du har följt hela... Hör du, jag har väl följt det ganska bra nu, sista tiden. Ja, du, jag tycker det här ser bra ut. Slutar du med... Jo, på en. Jag är... vill ju satsa in mig helt på det här. Och det är ju självklart att om du sa att vi hade konferens, att ni hade konferens i Düsseldorf nu. Ja, ja. Och den är, om jag förstår rätt, så är den ja. Alltså enormt viktig för oss allihopa just nu. Den är betydelsefull, ja. Absolut. Och du, då ska vi göra så att jag skriver i ordning och arbetar ut ett tal till Düsseldorf. Som ligger helt i... ska vi säga, i vår linje. Ja, och att kan du låta mig se det innan? Ja, givet, självklart. Men det, någon sätter gräns på vad som är oss asocial. Man får inte göra de grejerna, man får inte göra det. Mm. Och det är självklart, jag skickar även en kopia till dig så att du, ja, så att du vet vad som händer. Det lite. Men det här är ju väldigt viktigt också. Vi får också tänka på Frankrike och Ryssland i de här fallen. Ja, fransmännen har trasslat. Ja. Men självklart, det får inte komma upp. Men för din egen skull. Alltså. Mm.
så är det ju den danska satsningen som vi nu kanske för första gången har en chans att trumfa över. Och i det ligger ditt stora uppdrag att klarlägga för sekretariatet. Men jag är villig att, att oss emellan satsa in mig 100% på det här. Och det är extremt intressant tycker jag. Om du så att säga ordnar eller rekognoserar och planerar sekretariatet. Tack så mycket. Tack. Så kan jag förmå vår styrelse här i Stockholm att intressera sig för det här projektet. Va? Det gäller ju ändå detta problem som verkligen ligger oss om hjärtat. Va? Trivselproblemet. Det är ju hur viktigt som helst för oss just nu i den utveckling som vi har. Du får också tänka på att vi går mot väldigt nya djärva mål här i Sverige just nu. Vad tror du jag har tänkt på? Ja, jag vet vad du tänker på. Jag vet. Jag menar, det är ju våra ungdomsdrömmar som går i uppfyllelse här och vi ska verkligen slåss för dem här. Självklart. Ska vi säga Düsseldorf den 13? Ja, jag tycker det låter bra. Jag ställer upp. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Hej. Düsseldorf. Hej. Alltså den här lunchen kan ju inte jag se mina vänner på än. Du vet våra revisorer. Ja, hörru du, vi Akokskär, vi har rejäla marginaler för sånt här. Så var inte ängslig för det du. Vill du komma in ett ögonblick? Ja, jag kommer. Hör du, det här tycker jag är alldeles utmärkt det här. Det är väl tre små passusar som jag skulle vilja att du beaktar här. Och jag skulle gärna vilja ha dina synpunkter på det. Konfliktlösningsmekanism. Tror jag är lite för långt som ord. Men jag tror inte riktigt det täcker vad vi menar här. Va? Jag kortar det lite grann. Korta det lite grann och göra det mer allmänt förståeligt. Va? Ja, ja. Det är ettan. Ja, ja. Sen har vi, jo, samverkan. Jag tycker inte att det är nog poängterat. Vi måste ha fram samverkan, att det är partierna som har samverkat. Att det är de ekonomiska krafterna i landet som har tillsammans byggt upp. Inte bara alltså poängtera ordentligt samverkan. Ja, jag förstår. Sen har jag förstått efter den här lunchen idag att vi måste också trycka på det internationella helt och hållet. Mycket mer än vad vi har gjort. Vi har nämnt det bara som en internationell fråga. Men vi måste också trycka på betydelsen, den internationella betydelsen. Mm. Vad tror du själv om det? Jo, det tycker jag också. Det är ju mycket viktigt att det kommer fram ordentligt. Hörde, du kan väl ta och ha de här Düsseldorf-dokumenterna, det är Arkos egna papper, och använda det av detta material om det behövs. Ja, ja. Du kan i alla fall titta igenom det ordentligt. Mm. Där har du dem. Nu vet du att det här brådskar. Ja, jo, det vet jag. Men jag jobbar. Du jobbar? Ja, jag jobbar så fort jag kan, och du vet, det gör jag faktiskt gärna. Ja, vi tackar dig. Så då. Hej. Det är jag. Ja. Kommer du hem till middag idag? Nej, jag måste göra dig besviken. Jag kommer inte hem. Och... Inte idag heller. Ja, men det är ju verkligen... Ja, för min del spelar det ju mindre roll. Men för barnen är det ju så tråkigt. Du måste tänka på dem någon gång. Du, kan vi inte göra så? Jag kommer sent hem och jag kommer... Jag kan se om jag kommer 12 eller 1 eller kanske till och med 2. Mm. Men... Kan vi inte göra så att på söndag åker vi ut hela familjen?
Ja, vi får väl försöka se det då. Ja, ja, kan du verkligen bli av? För att det inte kommer någonting emellan dig också. Försök att planera någonting till söndagen. Mm, ja, jag försöker väl det. Vi ses imorgon bitti. Ja, vi ses imorgon bitti då. Mm. Mm. Hej, hej. Du, det här är så pass viktigt så det här är verkligen en framtidsgrej, förstår du? Ja, ja, jag får tänka på det då. Ja, jag ska förklara för dig alltihop när jag kommer hem sen. Mm. Mm. Hej. Hej. Mm. Ja, mera kan du. Ja. Har du vackra ögon? Har du vackra ögon? Va? Är du världens toppen? Ja, har du vacker nos? Va? Har du vacker nos, Molin? Åh, så fin du hon. Mm, ja, så vacker. Hej. Och här kommer Hosse. God dag. God dag allihopa. Han är så snillig, så god dag. Hur har du? Hur mår du? Vad härligt att du kommer nu. Ja, du vet, jag har haft en sån här jättelång lunch. Ja, hur var det? Jobbigt, men... Vad hände? Ruskigt intressant. Vad hände? Fan, vad sa alla människor? Vad hände? Hör du, vi har nog kommit igång ordentligt. Jag tror att jag har fått precis den kontakt som vi behöver nu. Ja. Nu ser det fint ut. Gud, vad fint. Ja. Vad ska jag tänka mig? Ja, det kan du. Jag måste hänga upp den, det är så rörigt. Jag ska greja. Det går lagom runt i huvudet. Och jag ska greja. Jag har två timmar på mig, minst. Två timmar? Ja, Johan som jobbar och till Elsa har jag sagt att jag kommer jättesent ikväll. God dag på dig. Är du slöaste hunden i stan? Va? Ja. Det är jag. När har du fått en klapp sist egentligen, va? Om du visste vad jag har varit med om idag. Du förstår, vi har nog gjort någonting som är ruskigt fint. Ska få se att vi är på väg uppåt ordentligt på allvar här nu. Nu mår hon. Ja, nu mår hon, va? Nu mår hon jättebra. Hör du, jag tar av mig lite grann. Du har mina tofflor någonstans, va? Oj, vilken härlig flicka du är idag. Hitta dem här. Vad gosigt. Är det något mer jag ska... För jag är bara att pusta ut och ha det skönt. Ja, men lägg det. Har det jättebra. Hon kanske ligger i vägen här. Ska nej, låt henne ligga du. Min älskling toppen lopp. Oj. Ska vi prata om dig istället? Vad har vi gjort? Har vi några bekymmer just nu? Nej, jag har... Nej, det är den där våningen som är... Som han skulle vilja åt. Förstås. Ja, men är det inte bättre att när det trasslar till sig där att jag försöker skaffa en åt istället? Jo, det är det ju. Men, nu har vi talat om det i ett par veckor. Mycket bättre för jag vill du det. Ja, det ska väl gå bra. Du ska få några saker att välja på, men det ska väl kunna ordna sig på, ska vi säga, 14 år. Åh, vad glad jag blir. Mm. Nej! Skulle vara mumstig att ha lite större. Ja, den här är så liten. Det här är verkligen lite litet nu. Nu börjar till och med jag tycka att det är lite litet efter alla de här åren. Minns du vad vi hade i början? Ja. Nästan ingenting. Nej, just det. Mm, tänk om du visste allt vad vi åt idag, va? Det jag skulle vara, tänk om du visste allt vad vi åt idag, va? Jag är så nyfiken, jag blir så hungrig. Nej, det var en vanlig liten lunch, du vet, det var en kördefilé provençal. Ja. Och så en god konjak. Njam, njam. Mm. Mm. Och så vad drack vi? Vi drack en hygglig 57a. Och sen hade vi lite flamberade saker. Och där tänkte jag verkligen på dig. Och det som är så gott och kul när de gör det. Mm, det är det. Så vi har suttit och lunchat i två timmar i en sån där väldigt intensiv stämning. Ja. Det var en gammal kompis. Han har sett honom på 10-15 år nu. Ja. Och han sitter nu i Aiko.
precis där han ska sitta. Ja. Och nu har han bett att vi ska, att rörelsen ska komma med ordentligt på allvar. Och nu har han också förstått hur mycket vi har gjort här hemma. Och kan vi komma med på den här kongressen så tror jag att vi har klarat av allting. Ja, men det grejer ju du. Ja, det ska vi nog göra. Johansson sitter och jobbar på, skriver uttalet just nu. Du ska försöka lämna fram lite styrelse redan imorgon. Vill du ha lite vin? Oh, gärna. Jag tog med en liten flaska. Åh, oh, vad det var underbart. Molly! Kåkskruven ligger nog där. Har du någon glasdiska då? Oh, det måste jag göra. Kom ihåg, jag ska göra det. Och det börjar bli lite trångt här. Ja, vad skönt att vara här egentligen. Har du skönt? Ja. Ja, när du är så jäkt alltså. Oj, gud. Men du vet ju det. Ja, du slapsar lite på golvet som vanligt. Ja, visst. Mm. Husfrun. Berätta mer om den här våningen. När tror du att den kan... Du kan ju ordna det på några dagar bara, kanske. Ja, jag får inget åka och säga till oss. Hur går det? Det ska kunna gå bra. Det är inte så svårt att få våningar som man tror, det är ju inte. Det är din del. Hur, nej. Hur kan du greja det? Det är bara vanliga människor som står i kö ungefär. Ja. Hur lång tid tror du det tar? Har vi ordnat de andra våningarna de sista veckorna ska vi kunna göra det till dig också. Det finns, det är bara inte så. Åh, vad du är duktig! Har du slagit sönder alla småglas? Vill du ha haft ett litet? Jag du vet hur många som finns här. Oj då. Nej, vi tar det här, hörru. Hur 17 går det med ditt hus egentligen? Man blir bara förbannad på de här byggnadsjobbarna, tycker jag. Ja. Så inte nog med att man ska betala det. Ja. De får dels sin dubbeltid, va? Ja. Och så håller de på att ta en massa material ifrån bygget också. Ja, men det är ju inte riktigt. Ja, och sen kan vi se det så som det verkligen är också. En skatteflykt, för det är ju belopp som aldrig deklareras för på något sätt. Mm. Jag tycker man bara man blir ilsk på sånt. Ja, vad kan du göra åt det? Jag kan inte göra någonting som det nu är. Det är ett vidrigt mygleri, det var det. Jo, förresten, jag har mer som du ska göra. Vadå? Jag har träffat lite folk i häromdagen som vill ha grejer utav dig. Jag talade om det på en lunch. Ja. Så det ska vi ta och tala om också. Du ska få ut och äta lunch alldeles ensam nu snart. Mm. Härligt. När blir det? Vad ska jag göra? Några skisser ska vi ha först. Jag ska förklara för dig. Sen när jag har fått med. Huvudsaken är att jag har fått reda på att de vill ha. Och det är stora grejer också. Det är fint att de har. Och inga mellanhänder alls. Underbart. Va? Molly, vad har du? Inte får du äta på någonting sånt där. Gud, det är plast. Vad är det för någonting? Det är någon grej. Nej, hej du. Vad det får du verkligen inte checka på. Kom här, ta ut det. Ta ut det. Nå. Titta. Jag har inte bara ätit mina tal så småningom. Vem ser det? Är det något av ditt? Någonting. Det är vad något konstigt. Vad kan du? Någonting som ligger på golvet. Ja. Då dör hon. Hon äter det. Har du gjort de här åt mig? Vad tycker du om dem? Va? Mm, ser väl fysliga ut. Om du fryser om fötterna så är det jättevärma. Ska du inte prova vad är dem? Det? Ska man dra man i ska kunna gå någonstans. Nej, när du man ska har dra dem, i dem. Kom ska jag visa det här. Kom ska jag visa det. I toppen. Men ni har så långa byxor på. Så det här är... Nej. Lite bak fram. Så ska du dra. Inte kittlas.
Du har så stora fötter, det här går ju inte på. Vet. Ibland så tänker jag verkligen på pappa och på farfar. Mm. Och just på den här uppväxttiden hemma i Ljungsvik. Det som pappa talar om pionjärtiden. Mm. Det är ungefär tider som man inte riktigt förstår. Men som är konstiga för, som är imaginära på något vis. Och pappa och konkursen och... Ja, nu har han ju bra för han sitter i kommunalfullmäktige. Ja, ja. Men det är ändå vi, alltså vår generation, som gör det stora samhällsjobbet. Mm. Där det gäller, det vet du, jag har talat om det, när det gäller samverkan mellan näringslivet och partierna. Ja. Var inte gott? Jo, men isbitar i munnen. Jaså, ja. Efter den här lunchen. Ja, det är uppfriskande ju. Mm. Efter de här luncherna. Nu med dina luncher. Nej, du blir så tjock. Ja, men det är och ganska... fet. Ja, men du vet, vi gör allt jobb som finns under dessa luncher i alla fall. Ja, jag undrar ju. Mm. Ibland. Mm. Mm. Berätta mer. Nej, det är bara det att jag tänker på att vi behöver verkligen... Alla behöver den här trivseln. Vi behöver verkligen trivsel. Mm. Vi ska ha ett institut för trivsel. Vi ska ha en trivsel ska vara en kugg i samhället, men en av de viktigaste kuggarna. Mm. För att vi kan inte få någon form av produktivitet, vi kan inte få någon form av effektivt arbete om inte folk trivs i samhället. Mm. Det är viktigt. Näringslivets förståelse är ju större för vårt trivselbehov just nu. Det är väldigt väsentligt. Nu förstår folk att vi verkligen behöver trivsel. Jaha. Tänk hur det var under arbetslöshetens stora tid. Kakan är ju större, okej, va? Men vi får också mer utav kakan. Du förstår det här med Düsseldorf är ju fantastiskt egentligen. Ja, ja. Ja. Men vad då? Ja, jag undrar i alla fall. Mm. När får ni? Ja, Johansson sitter och skriver talet och vi ska iväg fortast möjligt. Jag vet inte riktigt. Det är bara några dagar nu. Ja, det är klart. Det är bra. Det händer ju snabbt för dig. För det, din måste, del. Det måste vara snabbt. Mm. Och det är det här som vi har. Det är det som vi har längtat efter också. Det är jättefint. Det går nog bra för din del i alla fall. Ja då. Mm. Mm. Nej, jag tror att det kommer bli bra det här. Ja. När man tänker på allt som har varit på vägen fram till detta. Thank you.
att jag har inte mycket nyheter att lämna dig just nu på något sätt. Men jag bör ha knallstopp när jag kommer hem. Jaha, då går jag i skolan. Det är fint, hälsa Ulla. Ja, okej. Ja, hej. Jag kom inte i säng förrän vid 5 på morgonen. Jag fick telegram här vid 3-tiden. Och de hade verkligen passat till det. Du ser trött ut idag. Ja. Men vi har ju tid på oss. Hör du, det här... Jag tror att vi... Jag tänkte över den här situationen. Jag tycker att vi har... När jag säger vi så är det... Så är det framförallt du i det här fallet. Ja, om Frankrike så att säga in i teater och inte sköts alls, så tycker jag vi har en ordentlig chans att få med i sekretariatet. Jag menar, det är ju att det ska finnas det. Det vore ju underbart för oss. Våra problem är ju så speciella, så vi måste ändå göra en egen nationella. Ja, det är riktigt. Jag har ett fint material. Du har sett mitt tal som jag ska skriva som ja, där jag visst. Det är det till exempel. Ja. Vi ska se. Ja, vi talade om det. Ja. Jag har kallat det för erholumsteknik. Det är väl ett ord som egentligen inte finns, men som väldigt väl tycker jag täcker begreppet här. Erholumsteknik. Och så där må vi aldrig säga dit något sätt. Det var inte nackbilden. Det gjorde du bra. Ja. Det gjorde du fint. Åh, det ska nog gå rätt in. Men självklart är att jag också sen... Men det, om du kunde klara av, tack så mycket. Vi ska se. Har du någon bok i sig? Ja, jag är inte så där förskräckligt hungrig. Kan man inte ta en pinne för det? Ja, det skulle jag vilja ha också. Va? Jag tycker för det från vår sida sett så är ju fritiden är ju ett enda år. Ja. Du vet, om vi tar exempel på det här kloka exemplet som jag tar fram. För 15 år så cyklar vi allihopa. Idag åker vi bil. Ja. Allting går fortare. Jo. Apropå ditt institut, hörde du, så har jag ju faktiskt... Det är skönt när du säger mitt institut, fan. Det får ju vara färdiga redan med det. Nej, men jag kan säga så mycket att har jag... Jag tror mig kunna säga att jag har stora möjligheter att påverka sekretariat, så tror jag nog att du kanske ska komma och få se här. Det är ju förfärligt roligt att kunna hjälpa dels så räknar jag verkligen med dig om du kommer i den situation som du hoppas. Jag hoppas att du gör nu. Då räknar jag verkligen helt och hållet på det. Och sen är det ju för vår del, för svensk del, så är det ju verkligen nödvändigt. Alltså Sverige måste satsa 100% på sånt här institut. Ja, jag har ju det. Vi känner definitivt så mycket. Och hem till Genève. Du gör det? Nej. Ja, jag stannar inte i Düsseldorf. Jag ska göra vitvin, tack. Nej, vänta, stopp. Jag vill ha lite mer champagne. Ja, då får jag det. Ska du ha med vin? Ja, tack för fäten. Gärna. Jag fortsätter. Men det här champagne, det är... Jag tycker räknas direkt. Direkt. Nu har jag börjat vänja med vinden också. Utmärkt. Tack. Vad jag hatar det här att sitta och äta så här med som baby. Det lär du få vänja dig om det här institutet. Ja. Men herregud vad jag längtar hem till Genève. Äter du bort till Genève? Ja, briljant.
Menar du det? Ja, mycket bra. Slinker du inte över på franska sidan och äter du honom? Nej, det är fullständigt. Det är också en missuppfattning som är rätt vanlig. Och när min reselitteratur så minns jag att det var underbara restauranger där. Verkligen fantastiskt. Ja, vilken då? Jag tror jag uppe vid, känner mig nästan. Precis uppe vid Exleben. Fantastiska grejer. Hör du? Har du något intryck utav sin? Det skiner civil service omkring den man. Mm. En kolossal kompetent. Han är bra, han är ju neutral. Han verkar på mig i alla fall neutral. Han är alltid neutral, ja det. Apropå byråkrati så jag ska tala om för dig att det här samtalet i natt, telegrammen i natt, det handlar om detta förbannade danska brev som nu har gått innan jag överhuvudtaget fick kännedom om det till 18 personer enligt den här vanliga listan på danska. När jag då äntligen får det så är det ju naturligtvis alldeles för sent. Alla har mycket snällt satt i sina signaturer, men saken är för sent. Men det spelar ju förfärligt liten roll eftersom det är Danmark. Så. Det här du sa om det institutet. Jag har en ja, det är ju... Jag har väl planerat det egentligen ganska länge, men det här tycker jag... Jag ska strax visa det. Är ny design nu igen? Ja, nu ska vi göra det. Ja, alltså... Konjak, gärna. Är det för tidigt? Det är väl aldrig för tidigt. Nej, det är så... Är det ett dugn? Ja, vad tänkte du om institutet? Det värmer mitt hjärta alltid när du säger institutet. Sen vår lunch har jag verkligen... Tack. Jag kan erkänna för det dag och natt tänkt på den. Jag ska visa det här vad som finns. Och det är så roligt hemma, förstår du. Så är det precis som om en farfar talar så mycket. Vad har du den? Farfar? Är farfar? Nej, det är som. Det är inte för mig, tack. Vi säger att det är farfar hemma, men det är pappa alltså. Han ser sina ungdomsdrömmar fullständigt förverkligade. Hur står det till? Det är bara bra. Ja. Tack för senast. Trevligt. Ja. Stefan, är gott än någonting? Se där, jag hälsar honom så mycket, va? Vi hade en sån underbar kväll tillsammans sist. Det var kanske lite... Ja, du vet. Ja. Men det har till en tredje vad ni hade varit toppen. Hälsa honom, va? Känner du henne? Hörde, vi har flygit tillsammans då. Jag vill minnas om det var i... Köpenhamn eller Lissabon eller jag minns inte. Jag vet inte. Jag känner ju skepparna. Smörgåsen är ju underbar. Hörru du, det är tid nu. Ladies and gentlemen, although the fasten seatbelt sign now has been switched off,
therefore recommend you to keep them fast while remaining on your seats. Thank you. Sing? Ja. Det är ju en rätt svår herre. Ja, hans neutralitet är väl besvärande, men... Vad tror du att det är för killar som sitter där inne på 1A och B? Det är killar från iCocus Care har jag för mig som ska till Düsseldorf. Om du räknar efter själv... Ja, det är mycket skicklig... Så är det precis. Det är 8 mot 7 eller 11. Det här är ju frågan om principen också. Jag skulle vilja kanske formulera det. Nej, jag så att här gäller det att få ut dansken framförallt. Här gäller ju ingen privat prestige på något sätt, utan här gäller verkligen att kunna se framåt. Jag menar, hur kommer Europa se ut om 10 år? Nej, jag menar nu hur jag ska kunna föra den här på min nivå med någon större framgång om vi inte, som sagt, kan klara. Overcast, we estimate to arrive at 11:20 in about 35 minutes. I wish you a pleasant flight. Vi får fråga på Tjen om det helt enkelt, om man kan ordna några flickor. Det ska säkert gå fint. Du vet, det är ju ett stort kongresshotell. Ja, de är diskreta och det lustiga är att det går på notan också. Nej, vad står det i Düsseldorf? Ja, vi kan sätta upp det som tolk. Tolk, ja. Det var inte dåligt. Det är ganska bra. Ladies and gentlemen, we are now approaching Düsseldorf and will be landing within a few minutes. Please fasten your seatbelts and keep them on until the sign is turned off. Vad sa du? Ja, det går bra. Ja, vad sa jag sen? Guten Tag. Landet, ja. Ja. Kan ich mir unsere neue schwedische Delegierte vorstellen? Herzlich willkommen, freut uns sehr. Freut mich. Okay. Darf ich Sie bitten? Ja, ja. Danke. Ja. Wir haben guten Tag. Zimmer bestellt. Guten Tag, Herr Doktor. Ja, unsere... Mein gewöhnliches Zimmer. Ihr gewöhnliches Zimmer haben wir bestellt. Ja, haben wir reserviert. Haben Sie einen guten Flug gehabt. Vielen Dank. Der Page wird sich gleich auf Ihr Zimmer begleiten. Ja? Ja. Vielen Dank. Du ska se, det här ordnar sig fint. Du ska inte vara orolig alltså. Ja. Så, satt av i galanget. Morning. Morning. En kaffe. Tack själv. Bulten. Själv. Sist inte Ausländer? Nej. Fastan. Italiener. Italiener. Mm. Gut. Arrivederci. Arrivederci. Buongiorno. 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 Jag blir galen. Helt fan är löst. Du måste klara det här åt mig. Vad är det nu då? Albanen. Albanen. Ja, men det ska... Albanen? Ja, du måste stoppa. Nej, men jag vet inte. Det är han som talar så bra franska. Jag träffar honom på Rittersdags i natt. Jaha, ja. Kan du... Ja, det ska ordna. Jag tar det sen. Var inte orolig för det här. Det ska ordna sig. Vi ska klara det. Är sekretariatbiten? Ja. Jag är ju svensk delegat. Tack så mycket.
De kongolesiska styrkorna led endast måttliga förluster. Och mera utland, en telefonrapport från Düsseldorf. Det tredje IKKs kärmötet om internationella trivselproblem öppnades på tisdagen. Den beramade konflikten mellan Frankrike och USA kom dock icke till synes under den första dagens förhandlingar som präglades av konstruktivt arbete. Konferensens ordförande, Dr. Singh, framhöll att trivselproblemen var en av utvecklingsländernas stora uppgifter och pekade på behovet av prosperity adjusters för Asien. Trivsel, sade han, var en och odelbar. Det allvarligaste hindren för utvecklingsländernas uppbygge kunde sökas i medborgarnas attityder och därmed definieras i trivseltermer. Den amerikanska delegaten framhöll att hans regering ställt $3 miljoner till IKKOS Cares förfogande för utbildning av fritidsaktivister från utvecklingsländerna i IKKOS Cares regionala center i Los Angeles. I ett uppmärksammat anförande redogjorde den svenska delegaten för Sveriges erfarenheter av fritid och trivselstimulans som välståndsfaktorer. Titta! Pappa i TV! Mamma! Titta! Pappa i TV! Men tyst så jag får höra på far! Der Preis lockt jedenfalls eine Produktivität die uns noch unfassbar erscheint. Doch die Frage nach der zweckmäßigen und sinnvollen Orientierung erholungsbetonten Handels, das im Zentrum gesellschaftlich relevante Machtbildung steht, ist aktueller denn je zuvor. Der moralische Kredit unserer gesinnungsstarken Arbeit im Interesse des Wirtschaftslebens, der Demokratie und Ruhe Schwedens ist so groß geworden, dass auch der Gegner einst den Respekt nicht mehr verweigern kann. Wir haben in 30 Jahren ununterbrochene Kooperationen, die Ansprüche anderer Erholungsgruppen aus Überzeugung zu respektieren gelernt. Det kan tilläggas att enligt ett telegram som anlänt senare än den här rapporten från Düsseldorf så har Sverige nu också efterträtt Danmark i IKKOS Cares centrala sekretariat där Sverige getts en av de 5 permanenta sekreterarposterna. Ja, men jag måste ju hem någonting till Elsa och barnen. Ja, det är viktigt. Det är viktigt det. Ja, Elsa tycker jag om att ha lite äkta utländsk att bjuda på. Mm. Ja, hörde du. Hej. Hej, det gick ju fint det här till slut. Ja, det var lite kämpigt men det gick bra. Lycka till nu med institutet. Tack ska du ha. Ja, du ser väldigt kan även nu. Tack ska du ha. Hej. Hejsan. Ja. Hallå? Ja, hej. Ja, hej. Du hör om det? Ja, Adam. Hör du, det gick ju bra i Düsseldorf. Ja, det kan man minst sagt säga, hör du. Det var roligt. Jag tänkte på det, reseräkningarna. Ja, Adam. Hör du, innan du låter dem gå in till ekonomin så vill jag gärna se på dem. Ja, det ska du, bli. Du förstår. Ja, jag förstår. Det är bra. Tack ska du ha. Okej. Hej.
Ja, det är Johan som börjar att han står med upp i halsen nu. Hans snällhet och välvilja var det. Ja, du, jag har faktiskt väntat på det rätt länge. Sen har vi problem med spriten också, va? De säger det, killarna. Jo, jag tycker nog att jag har märkt det själv faktiskt några gånger. Och sen det här med välvilja. Visst, välvilja, det kan nog vara så bra. Men om du nu spolar honom, det tänker vi kanske göra. Jag tänkte göra det. Jag måste göra det. Jag klarar inte att ha den här meningslösheten runt omkring mig. Ja, det förstår jag. Men spola honom inte till min avdelning. Hör du, det lovar jag i så fall. Han ska inte komma till dig. Ja, du vet ju hans trassliga affärer till exempel. Det måste ju ligga honom i fatet. Men det är väl klart att det är ju hela hans maskhållning går ut på att se verka ren, vet du. Men det är han inte alls. Alltså, det finns mycket mygel bakom det. Ja, det är typiskt. Alltså, skrapar man på en kille, vet du, så kommer det fram. De är likadana allihop, de här. Men vem skulle man tänka sig här, tycker du? Istället alltså. Om vi nu lyckas flytta på honom. Ja, där har vi väl inte så många att välja på som verkligen svarar mot de här kraven som man har rätt att ställa på en kis i den här situationen. Det måste väl bli Nils Johansson, så vitt jag kan förstå. Och det var tusan och Lundqvist har visat stort intresse för Johansson den senaste tiden. Det är inte min avdelning. Det är din huvud. Johansson är ingen chefsämne. Nej. Nej, men hans arbetskapacitet kan väl användas på. Han håller inte måttet. En krona kostar det tydligen. Två snygga kort. Tre. Fem. Tre. Ja. Jag lägger mig. Så jag lägger också. Sina. Det var i alla fall två tår. Ja. Det var inga dåliga grejer där. Ja, de är ganska bra de där kungarna. Ja, då var du. Måste du gratulera. Då är det jag som ger. Så snart får du en annan korridor nu. Ja, det är väl ganska turligt. Men herrarna är välkomna upp som vanligt. Ni är glada för det. Och nu när min man får sitt trivselinstitut, då hade vi tänkt det, att vi skulle skaffa sitt hus vid havet. Och det vore ju trevligt, för då kunde vi ju gå där om kvällarna hand i hand och verkligen tala med varandra. Oh, du är galen, Ligan. Ja, men det är ju här. Ja. Kan man ju få vara? Ja, visst. Kan man inte det? Så? Ja, det går jag. Jag kan ligga en hel dag där i sängen. Jag kan gå här och göra ingenting. Jag kan roa mig och vara med i svängen igen. Se allt kul som finns omkring. Härliga söndag, härliga söndag, som jag har längtat så till. Min härliga söndag, härliga söndag, då jag gör vad jag vill. Skulle ni kunna tänka er att trivas i Perstorp, en köping i nordvästra Skåne, ett par tre mil från Helsingborg? Att Perstorpsborna trivs i sin köping, det finns det nu papper på. För idag så redovisades den första trivselundersökning som väl någonsin gjorts av någon kommun i Sverige. Och av den så framgår det att 90% av de 7000 Perstorpsborna trivs bra. Det är ett trevligt samhälle, lagom stort, bra fritidsmöjligheter. Ja, det är ju ganska bra, fritt och bra får vi väl säga. I allmänhet, det kan vi väl säga. Hur är det, trivs ni i Perstorp egentligen? Nej. Nej. Ja, jag bor inte i Perstorp, jag bor i Tyringe. Hur trivs man i Perstorp? Kommunalnämndens ordförande Stig Ytström.
Ja, hur man trivs i Perstorp, det har vi nu fått svar på genom den här utredningen som är gjord. Det visar sig att de trivs mycket bra här. Trivs kommunalnämndens ordförande också? Jag har varit här i 34 år, så det är väl nog bevis för att jag trivs. Är det så dåligt beställt med trivseln här i landet att vi behöver ett forskningsinstitut kring de problemen? Ja, vi får nog tyvärr konstatera att Sverige är ett definitivt u-land när det gäller trivselforskning. Vi har väl hittills haft trivselforskningen på en mycket låg nivå, om man nu kan kalla det för nivå överhuvudtaget. Vi har väl resebyråerna har väl skött den vanliga semestertrivseln och ska vi kalla för avstressningen. Men vi måste komma in på en helt annan forskning. Här gäller det ju vetenskap. Vi måste ha trivsel i samhället. Den enskilda människan måste känna trivsel på ett helt annat sätt än vad den gör nu. När man nu ska utforska trivseln, hur ska man bära sig åt? Vilka punkter och faktorer är det man angriper? Ja, det gäller ju framförallt att lösa den konflikt som finns just nu. Alltså lösa den trivselkonflikt som finns just nu i bostäder, i arbetsmarknad. Och vi syftar fram till ett institut. Alltså där vi har ju arbetat på det ganska länge. Ja, och jag vet att det kommer en proposition i riksdagen kring det här. Och så vitt jag förstår så är det ett helt nytt ämbetsverk som växer upp. Det kommer att bli det troligtvis. Av stor omfattning. Ja, det fordrar i alla fall minst ett 50-tal, 75 anställda i början alltså. Är det här ett utslutande ett svenskt problem eller? Trivseln är en internationell fråga. Och vi måste vara med ordentligt internationellt för att kunna hävda oss i vår export. Trivselproblem ligger alltså högt upp i samhället på ett plan som är som är mänskligt helt enkelt, som är riktigt, vi måste värna om dessa saker. Det gäller också vår arbetskapacitet. Hur är det med er egen trivsel? Den är god, tack. Ni trivs? Ja, trivs. Den behöver man inte forska om. Vi trivs bättre nu sen vi har kommit med i sekretariatet. Sverige är nu representerat i sekretariatet på RKKSKR. Det betyder väldigt mycket för oss. Så framgång är en av de saker som bidrar till ökad trivsel? Utan tvekan. Det blir väl inte för hårt i ärmarna där? Jag ska göra så gott ner då. Det blir mycket 56. 56. Det slits ju så väldigt om det sitter för hårt. Ja, man rör sig förstås. Ja. Man gör det. Mm. 24. 24. Jag vill ju helst att det ska vara en ledig elegans över det. Ledig. Ja, tunn och smidigt. Ja. Det är mycket viktigt. 28. 28. Ja, jag får tacka så mycket till dig. Ja. Och det är ju klart. Jag menar, du ser ju själv nu. Att du kan ju inte fortsätta ha såna där foton. Du måste ha ordentliga långärmar med manschett. Och, jag menar, det måste vara slut med den här sportiga stilen. Du är inte så ung längre och sådär. Så du kan ha sådär. Man måste ju vara ordentligt sobert klädd. Jag menar, nu blir du chef för institutet. Alltid förstår du. Jag lovar Elsa att det ska bli bättre. Ja, du ser själv att det ser inte prydligt ut. Nej, det ser lite konstigt ja, ut. Ja, det är inte snyggt. Så du vet, jag har talat med dig förut och du har varit så envis. Jag menar, den där tiden men jag är tycker snygg. Det är skönt. Ja, men den där tiden är... Men låt oss ha det helt klart. Det här med snusnäsdukar och sånt här. Du ska, du ska få se vita, snygga manschetter nu. Du är ju inte så ung längre. Du måste acceptera din ålder. Ja. Jag menar, och chef och allting. Förstår du? Ja. Ja, helt klart. Mm. Ja, jag tycker ju det här... Det är väldigt trevligt. Ja. Vi har ju två saker att välja på. Antingen det randiga eller det här enfärgade här. Ja, jag tror ju här att det är det här randiga vi ska ha. För att det här är ju lite vanligt. Det är lite vanligt, ja. Det är lite vanligt. Ja. Och det här har just det där lite extra. Inte för mycket. Det ska inte vara exklusivt. Men det ska ha något extra. Ja, just det. Och sen är det ju det här randiga, det är ju förmånligt för figuren också. Ja, det är mycket bra. Ja. Vad är det för fel på den nu
Ja, du ska inte vara dum, det förstår du ju. Man blir alltid smalare i vandet. Det är mycket skönt. Lunchna, det är om du anmärker på. Nej, det blir mycket korrekt och trevlig kostym för det enda målet, tycker jag. Ja, jag tror att det skulle passa bra. Sen är det närmast modell. Ja, om vi ska göra enkelknäpp eller dubbelknäpp, jag skulle nästan... Ja, jag tror enkelknäppt, va? Just det. Ja, jag tror det är det vi enda. Vi har här en modell vi kan visa. Det här är alltså en enkelknäpp. Det tycker jag det blir slam och slank i den. Mm. Och här har vi en dubbelknäpp. De passar inte till den. Nej, jag tycker det är onödigt gubbigt. Nej, det ska vi inte ha. Nej, enkelknäpp tycker jag. Och sen en väst. Ja, enkelknäpp med väst. Det är helt klart. Nej, väst måste man ha, för det kan man knäppa på sig. Ja, just det. Det är i alla fall formellt korrekt. Den är representativ ordentligt också, vad vi menar med representativ i det här fallet, tycker du? Ja, som sagt, jag tycker det här är precis, det är precis det där extra. Det här gäller ju att representera. Jag får lite bullrigt här nu. Minns du kvällarna på stoppet? Ja, här är det mycket öl här nere. Ja. Hör du, jag har söker dig idag. Närmast därför vi behöver stöd. Vi behöver mera stöd än vanligt. Jag behöver inte appellera till våra gamla kontakter. Vi behöver att... det gäller inte bara institutets öppning nu, utan det gäller våra idéer. Ja, du har haft det hela här... Ja, det har du snyggt och fint upplagt. Härligt upplagt. Ja, men vi tänker pejla lite på djupet nu. Vi tänker försöka få in, få verkligen tidningen pumpa för idéerna som vi har. Grundidéerna, för trivsel, forskningen, för trivseln överhuvudtaget. Då vill du alltså föra över det på ledaravdelningen? På ledarsidan om du kan det, för jag tycker det är så pass, vad vi gör är så pass intressant just nu. Ja. För jag träffar ju pojkarna på ledaravdelningen... ganska ofta och vi brukar skriva. Kan du föra över det på dem, va? Okej. Sen en annan sak, om du blir oss emellan, va? Om det blir så att tidningen läggs ner nu snart, vilket är oss emellan ganska troligt. Du kanske inte har en aning om det. Jag vet du det? Jag har mina kontakter, va? Så ska du alltid veta att du är en av de killarna som vi verkligen vill ha över till oss. Jag har en underbar plats åt dig som PR-man. Se väl till att alla ställningarna kommer undan och ner ordentligt invigningen. Och akta, det är inte torrt än. Det är inte torrt. Ja, där ja, men sen där bakom. Vet du om jag så sätter lunken. Den här fina som jag har målat i natt nu. Ja. Jag är så glad. Jag kan inte det är så snyggt. Ser du inte vad snyggt det är? Va? Ta nu ett jag är jätteglad. Jag är också lycklig att du har fått det bra här. Du vet, all min, till och med fritiden går ju åt till institutet. Jag har inte kunnat hjälpa dig att måla en gång. Du kan inte vara här så ofta. Jag vill att du ska komma lite oftare. Ja. Nu när det är vet, man känner sig bara som en... Det känns som bara som en liten kugg i alltihopa just nu. Ja, dåligt. Man blir ärlig, du vet, på alltihopa, tycker jag. Man får aldrig tid att vara sig själv någon enda gång nu längre, tycker jag. Det
ser bra ut. Ja, jag tror det här randen är väldigt... Ja, jag tycker tyget är ett gott val. Ja. Ju mer jag ser det, desto... Ja, jag tror det. Absolut. Ja. Ja, ska vi göra det här riktigt bra här. Nu är den högra axeln lite lägre för att göra justering på den sidan. Så blir det lite, så lyfter lite här. Och som jag sa, jag måste ha en lång arm på skjortan. Ja. Jag lovar det. Nästa gång. Jag har lovat så mycket nu. Så det... Ja, det är svårt att prova också utan att du har de rätta kläderna inne under. Ja, man ser inte armlängd. Nej, det kan jag. Men det är det mycket bra att vara midja här. Och lite medigare här ska jag göra så att jag kan röra sig ordentligt. Hur känns det? Det känns ledig, jag tycker. Ja. Och det är det bäst också till dig. Det vinner vi av. Ja, jag tycker det är bäst. Det var ju något riktigt. Det är klart du ska ha bäst. Ja, det ser piffigt ut, det tycker jag. Ja. Nej. Ja, det tycker jag nog. Jag tycker nog det blir bra. Det där är inte bra. Och så är den där slipsen. Det där sportiga stickaren. Förstår du, det går inte i stil längre. Vi tar och tunnar ner den då. Det är inte hela världen. Ta ner den. Lite italiensk stil sådär kanske, va? Säger ja, det? Ja, det gör vi. Jag tror det kan bli det snyggt. Jag måste ärligt säga att jag tror att utseende vinner på det. Ja. Ja, det låter trevligt. Det tror jag helt klart. Vad är det inte skönt att koppla massage idag? Så lätt att koppla av alltid i sådana här massager. Är det inte? Det blir kul, va? Det är nu tänder de, nu kan vi släppa in folket. Så dags. Och vi har greppet om allting nu. Allting är i vår hand nu. LO, arbetsgivarna, arbetstagarna, partierna. Allting har vi i vår hand nu. Ingenting kan vara bättre. Och nu ska vi införa den trappade semestern. Du vet det här som jag har talat om. Ja. Sen ska vi genomföra semesterbyarna. Portugal, Medelhavet. Och sen ska vi se till att Sverige är öppet. Öppet under sommaren. Det ska vara slut, definitivt slut på julisemestern.
trivseln är den hävstång med vilken samhället förflyttar de solidariskt förbrukande medborgarna i produktivitetsstimulerande riktning. Nu mot 70-talet framstår klarare och klarare behovet av genomgripande analyser och omsorgsfulla modellbyggnader av det svenska samhället. Trivselforskningen har genom de fortlöpande sociala och ekonomiska processerna ställts på dagordningen. För att samhället ska se sina målsättningar förverkligade krävs det att trivseln tar steget från individuella problem, anpassningsproblem, till allmänna problem. Trivselmomenten kan och måste så inbyggas i samhällsstrukturen att intressegrupperingarnas inbördes konflikter upplöses innan det ännu hunnit kristallisera sig till ideologier med målstörande och funktionsrubbade effekter på samhällsdaningen. Den svenska trivselforskningens väsentligaste uppgift har varit att formulera den allmänna trivselteorin. Det är nu möjligt att nå styrsystemsprogrammering utan att tillgripa intressegrupperingarnas ideologiska verktyg. I blickpunkten för ett konstruktivt samhällstänkande står behovet av att utvecklingen påskyndas i för samhället målsättningsfrämjande riktning. Samhällsrörelsen, förflyttningen, har därmed för första gången kommit att bli gemensam både för samhället och dess förbrukare. Enligt tidigare nämnda modeller har vi därtill i första hand utnyttjat de trivselmekanismer som redan var tillgängliga i samhällets kontaktmönster. Sverige har haft förmånen av en långvarig och fredlig utveckling av det samhälleliga styrsystemets infrastruktur.